Nu så ska ni få träffa en mycket spännande person, för att turerna kring Svenska Akademien har ju varit många och intensiva sedan i våras. Årets Nobelpris i litteratur har ju till exempel ställts in. Och flera ledamöter har avgått och den ständiga sekreteraren har haft krismöten med kungen. Precis, men i torsdag så presenterades två nya ledamöter och vår nästa gäst är en av dem, domaren och justitierådet Erik M. Runesson. God morgon. God morgon. Får vi börja med att säga grattis till platsen i akademin. Ja, tack så mycket. Ja. Hur ser ditt förhållande ut till litteratur egentligen? Alltså jag är en glad amatör som jättegärna läser så mycket jag orkar. Så är det. Men jag är ju inte litteraturvetare eller har något sånt förhållande till litteratur. Jag läser väl som ni gör, antar jag. Ändå så var du verkligen en förhandsfavorit till att ta en av de här stolarna. Hur reagerade du när du fick frågan? Jag kände väl att det är en stor tillit man får. Det är ett stort ansvar som man förväntas att bära. Och så får man försöka axla det. Så. Erik, en jurist i akademin har ju varit tradition sedan 30-talet, tror jag, om jag inte har fel. Men det bröts då för 10 år sedan ungefär. Många menar ju att de största skandalerna hade kanske kunnat avvärjas om man haft en jurist i akademin under den här tiden. Du har en viktig roll. Jag tror, alltså, så här är det ju då att juridikens roll i samhället, så här, för mig i alla fall, förefaller att öka. Det blir som ett sammanhållande kitt. Alltså den gemensamma värdebas vi har är väl den demokratiska rättsstaten med alla dess juridiska utflöden. Så här. Och det gäller ju för akademin också. Akademin finns ju i en juridisk miljö i den svenska rättsstaten och har att förhålla sig till det. Och då kommer det ju ständigt upp en massa frågor som har juridiska bottnar, och då kan man ju tänka att kanske är det inte så tokigt att akademin har någon vid bordet som kan hålla koll på det där och upplysa andra om att nu är vi på väg in någonstans där man kanske behöver hämta in extern rådgivning eller se upp för någonting. Va? Så att ledamöterna själva lite grann kan släppa det och ägna sig åt det som de förväntas vara bra på. Tror du att det hade kunnat hjälpa om du eller någon annan jurist hade varit en jurist från början, så att säga? Hade mycket av det här debaclet kunnat kanske bromsas eller mildras, eller om det hade varit en jurist som hade kunnat medla direkt? Medla, men kanske upplysa om att man är på väg in i områden som är kontroversiella där det kanske finns anledning att se upp. Det kan man väl kanske tänka sig, men det är ju rent spekulativt. Därför att jurister är ju inga gudar som upptäcker allting och är med, utan de gör ju också misstag och förbeseenden och så. Men man får väl hoppas att det kunde ha lett till någon kanske tidigare varning och tidigare probleminsikt. En del av krisen har ju handlat om kopplingen till den så kallade kulturprofilen och relationen där med Frostenson. Hur mycket tror du att bråk eller att ryktet har skadats av de här interna bråken? Ryktet om? Ja, eller förtroendet för Svenska Akademien. Ja, men det är väl aldrig bra för en organisation om man kommer ut till de man söker förtroende hos och visar att man inte kan lösa sina interna angelägenheter utan att det ser ut som man bråkar. Det är väl aldrig bra. Så att det handlar väl också om att hitta former för en förnuftig dialog och en bra kommunikation. Tycker att man är på väg åt det hållet nu? Ja, det tror jag. Det vill jag väl inbilla mig. Anders Olsson sa förra veckan att beslut har tagits om Katarina Frostensons framtid i akademin. När kommer ni att förmedla det beslutet? Det är upp till sekreteraren att göra. Det kan inte jag säga. Men vilken är den viktigaste frågan som du ser då för att putsa fasaden och på något sätt återskapa ett gott rykte för akademin? Jag tror att man måste fortsätta arbeta på att göra en vettig problemformulering kring just den frågan. Och sen förstå också, det är en sak att hitta regler, så att säga, men man måste ju förhålla sig till de reglerna, förstå vad de innebär och efterleva dem. Så det är väl frågor som jag tror att jag kan lägga på bordet. Finns det en gemensam samsyn där? Det är mitt intryck att det gör. Under den här tiden så var det mycket så här att personer med makt inlåsta i ett slutet rum, att det blev nästan inte sandlåda över den när det var som värst. Alltså, kan du förstå att folk kanske, en del i alla fall, har den uppfattningen? Jo, men så blir det ju när
en organisation. Och det är ju inte lite konstigt att akademin vill hålla sekretess kring sina inre angelägenheter. Det vill ju varenda styrelse. Man liksom har inte styrelsemöten i tv-soffor och på tidningsredaktioner, utan man vill kunna diskutera fritt. Och när man har kommit fram till någonting, ja, då har man en talesman som talar om vad man har kommit fram till. Men det är klart, när det blir så här, då växer det ju frågor alltså kring ledamöternas förmåga att hantera sina inre angelägenheter. Och kanske att det systemet inte var så bra heller, att man löste det speciellt bra då när det var så. Ja, man kunde väl tänkt sig då att man hade hållit på det här och låtit sekreteraren vara talesperson utåt och kanske inte... Mm. Erik, vi tackar dig för att du kom hit den här morgonen och önskar dig lycka till. Stort lycka till i akademin. Mm. Tack.